På vissa förskolor tycker man att barnen inte ska få pussa varandra på munnen. En del anser att gränsen går vid att stoppa in någonting i snippan. Hej hej fina människor och välkomna tillbaka till min lilla mysiga hörna. Nu börjar det närma sig min paus på kanalen för att jag har en gravidmage här som börjar bli redo och en bebis som har fixerat sig, så när som helst kan det hända. Det ska bli så himla spännande. Idag vill jag prata om det här inlägget som jag gjorde häromdagen som har att göra med den här äckliga boken från RFSU. Det här inlägget, om du har följt mig eller om du följer mig på Facebook och på Instagram eller Twitter, så har du sett det här inlägget. Och jag tänker utveckla det här inlägget lite idag. Jag önskar att jag hade kunnat återkomma med ett svar från RFSL Malmö, men jag har alltså inte fått något svar. Det var några dagar sedan som jag skickade in detta och frågade, för jag hade hoppats på att de har något svar. Jag kan inte tänka mig att det finns något tillfredsställande svar på den här grejen. Varför den här boken överhuvudtaget existerar, men man kan ju bli förvånad. Och det är därför jag alltid säger att vi ska ställa frågor istället för att anta saker. När vi ställer frågor istället för att anta och hitta på egna svar, då är det öppnar upp för diskussioner. Det gör att man kan själv bli förvånad. Även om jag tror att jag vet varför den här boken finns, eller tycker att jag vet varför den här boken finns, så betyder det inte att jag gör det. Och den kan ha ett helt annat syfte än jag tror och vet om. Och det gäller alla saker. Så när du hittar någonting som du känner att jag blir kränkt, eller det här är hemskt, eller gå in och ställ frågor. Ställ frågor, diskutera. Var öppen för att du kan ha fel. För att man har alltid fel någonstans. Med det sagt tycker jag fortfarande att boken är fruktansvärt vidrig och inte borde existera överhuvudtaget. Men jag hoppas på att jag har fel och jag vill bli motbevisad. Okej. Boken jag pratar om är boken i inlägget och den ser ut så här. Snippor och snoppar. Och på hemsidan skrev jag en text om den här boken där jag skrev lite utdrag ur boken och länkade till där du själv kan läsa boken. Alltså i min text finns länkar, precis som med allting annat som jag gör, så tar jag med länkar så att du själv kan få bilda dig en uppfattning och ställa frågor själv och engagera dig själv och så vidare. Vi ska bläddra. Nej, robotdammsugaren. Så, vi behöver inte robotdammsugarens hjälp just nu. Vad var vi? På min hemsida så har jag skrivit den här texten och där finns också alla källor och länkar som jag har använt mig av. Idag har jag fler länkar, fler källor som är kopplade till den här boken och till RFSU Malmö. Jag skriver lite om vad som står i boken och sedan har jag länkat till en video där jag har pratat tidigare om den här organisationen som är finansierad med skattepengar, Allmänna arvsfonden och de aktiviteter som de ägnar sig åt. De flesta som tittar på detta har ju förmodligen sett mina inlägg, men låt oss bara titta lite snabbt om det här är helt nytt för dig. Det är alltså en bok som är skriven av Anna Kostovic. Osäker på hur man uttalar hennes efternamn. Utgiven av RFSU. Boken den är till för utbildning, sexualupplysning för förskolor och för barn. Det står också i boken vad de är, vem den är riktad till.
Snippor och snoppar är en bok för barn och vuxna om sexualitet. Den handlar om barnens egen sexualitet främst, men också hur barn blir till och hur olika familjer kan vara. Syftet med boken är inte alls att sexualisera barnen utan bara lyfta fram deras egen sexualitet som en positiv kraft i livet. Vi pratar alltså om förskolor. Vad är man då? 2 år till 5 år. Det finns ingenting att prata om gällande sexualitet med så små barn. Det är min fasta övertygelse. Ingen bok som är lämplig för barn behöver komma med en varningstext i början där man säger att syftet är inte att sexualisera barnen utan att ge dem kraft i sin sexualitet. Om inte det är syftet borde det inte ens kunna tolkas så. Det borde inte ens kunna misstolkas på något sätt. Så det är ett långt förord om varför man ska prata om sex med så små barn. Om vuxnas öppenhet kring barnens sexuella känslor och så vidare. Och hon önskar dig en trevlig läsning och många glada samtal med barnen i din närhet. Usch. Med det sagt, jag tycker att det är viktigt att prata med barn om sexualitet. Dock inte förskolebarn, inte så små barn. Alla föräldrar bör informera sig själva, utbilda sig själva och se till att rusta sig själva för att ha samtal med sina barn när de har dessa frågor och prata om sex och sexualitet och allting. Det tycker jag är jätteviktigt. Jag tror inte att alla föräldrar är lämpliga att göra det på. Vissa föräldrar har eget bagage, de har egna skamkänslor kring sex och allt sånt här. Så jag tycker att det är en bra sak att det här finns i skolundervisningen, men ett stort men. Det ska inte komma som en agenda från WHO, vilket vi redan nu vet att det gör. Jag har gjort 3 videor om detta redan innan. Det ska inte vara någonting som är hemligt. Det ska vara helt öppet och transparent hur denna sexualundervisning går till och hur klasserna går till för föräldrarna så att de också får veta när det ska pratas om det, på vilket sätt och så vidare och så vidare. Så jag tycker att det är väldigt viktigt. Det finns en del religioner där man inte får prata om sånt här överhuvudtaget. Där är barn helt clueless om hur sex går till. De får inte veta någonting om det. Det är skam och skuldbelagt och allt sånt här. Det tycker jag är fel. Sex är någonting helt naturligt och ska läras ut och ska kunna pratas öppet om. Många föräldrar är inte rustade för det. Men det ska absolut inte vara någonting som är mellan förskolebarn och pedagoger. Absolut inte. Och speciellt inte från någon skitkonstig organisation som egentligen inte har med skolor att göra men konstant blandar sig i skolornas verksamhet. Så på Gunghästens förskola ska man ha tema kroppen idag. Så den här boken handlar om en förskola och de ska ha tema kroppen. De ska rita av sig själva och sina kroppsdelar. Vissa får måla sig själva nakna och med kläder som de vill. På en sida så står det att Suraya har hämtat en spegel för att hon ska kunna titta på sin snippa ordentligt innan hon ritar av den. Så på den här fiktiva förskolan så klär barnen av sig nakna och tittar på sina kön i en spegel för att kunna rita av sig själva. Sen finns det en skitkonstig del i den här boken där av någon anledning alla barn ska gå och vila och sen börjar onanera. Och pedagogen han sätter på ett sagoband med Pippi Långstrump och alla barnen liksom ligger och tillfredsställer sig själva av okänd anledning. Och pedagogen går sen och dricker kaffe. Något av barn sover på hans arm också. Efter den här skitkonstiga scenen och vilostunden så leker de doktor och några barn leker doktor och tar ett stetoskop och lyssnar på snippan och rumpan i stetoskopet. Alltså det... Jag vill att du ska gå in och läsa det här själv. Jag skulle kunna läsa upp hela den här boken här, men jag vill inte. Jag har redan läst den flera gånger för att se om jag faktiskt har fattat det rätt.
vad i helvete är det som pågår i den här boken. Ett litet avstamp här är mina texter har jag sagt. Jag har skrivit på min Facebook för ett tag sedan att jag kommer inte lägga alla mina texter på Facebook. Jag är sjukt trött på att bli avstängd för diverse grejer hela tiden. Jag tänker inte slösa mina texter på Facebook. Vissa grejer lägger jag där som jag tycker är viktiga att dela på grund av källor och allt sånt. Men jag kommer lägga små bitar av vad jag skriver på Facebook och du kommer kunna hitta mina texter på min hemsida. Så för att jag ska slippa slösa mina ord på idiotiska plattformar så bygger jag upp min hemsida där det kommer vara en plattform som samlar alla mina saker. Här till exempel kan du köpa min bok direkt här från hemsidan. Mina videor dyker upp, nyaste de dyker upp på hemsidan. Och sen så kommer mina texter också. Du kan skriva upp det på nyhetsbrevet här. Jag har fortfarande inte skickat ut någonting här ännu för att jag spammar inte. Jag skickar inte ut om det inte är någonting som är extra stort, extra viktigt. Jag kommer kommunicera via mejllistan senare. Och sen hittar du mina texter och nyheter här istället. Så att allting som jag skriver kommer alltså inte finnas på Facebook mer. Därför att de förtjänar helt enkelt inte det hårda arbete som jag lägger ner. Många undrar hur man stödjer mitt arbete. Det gör man bäst genom att köpa. En bra början är boken. Eller också om man hellre vill ha en tröja så kan man gå in och köpa en tröja. Just nu är det tishor för att det är vår. Och det är lite vårrabatt på dem. Med det sagt, låt oss gå tillbaka till den här pedoboken. Vi ska ta oss lite djupare ner i kaninhålet. Hon som skrev boken heter som sagt Anna Kostovics. Jag vet inte. Jag ber om ursäkt om jag säger det fel. När hon själv fick barn så myntade hon ordet snippa och sen så har hon åkt runt för att utbilda skolor och engagerat sig i RFSU-projekt där hon försökte sprida ordet snippa och det har ju gått bra. Den här boken omnämns också i ett program på UR. Och det står att barns sexualitet väcker känslor som skapar frågor och oro, säger Maria Bergström som svarar på frågor som ställs till RFSUs frågelåda. De flesta frågorna handlar om barns onani, vad som är normalt och när det finns anledning till oro. Idag ingår ingenting om barns sexualitet i programmet för förskolepedagoger. Obviously. Några pedagoger på en förskola i Malmö vill att personalen på förskolan ska skapa utrymme för diskussion och skaffa sig gemensamt förhållningssätt till barns sexualitet. Då är socialpedagogen Anna hoppar hon in där för att utbilda dem i hur man ska göra. Anna har också skrivit den här pdf-en och den här har jag pratat om tidigare i den här videon som jag visade innan som handlar om RFSL. Här är en vägledning om barns sexualitet. Låt oss titta lite på det här. Vad är det för fel på mitt hår? Och det första som händer här är att de nämner WHO. Som Skolverket envist hävdar har ingenting att göra med den svenska läroplanen. Ändå dyker WHO upp hela tiden så fort man börjar prata om sexualitet och barn i skolorna. Så ploppar WHO upp hela tiden. Och jag har pratat om just den här boken tidigare där de säger att barn gör sexuella lekar. Och... Hej älskling! Åh misen, hej misen. Och av någon anledning är den här kvinnan helt besatt av små barns onani. Det står här, små barns onani, i den här lilla boken också. De pratar om förmågan att få stånd och bli fuktig och massa sådana här. Och hur barn leker på det här sättet. Man ska bekräfta deras intresse och nyfikenhet, enligt henne. Hämtade du en pall?
Och så pratar de om det här med att bli killad på ryggen eller håret och så vidare. Mist! Speciellt intressant i just den här lilla boken tycker jag är den här bilden. Jag lyfte den i den förra videon också. Varför är det en liten flicka som stirrar in i rumpan på en större flicka eller pojke, är det oklart i den här bilden, som står på alla fyra? Jag har så många frågor. Det här är ingen normal bild. Varför? Vem gör så? Barn gör märkliga saker, det vet vi ju. Barn vill äta snor. De vill stoppa in fingrarna i vägguttag. Barn vill göra massa konstiga saker för de har inga referenser. De vet inte vad som är bra och vad som är dåligt. Så att ta någonting allmänt som barn gör och bekräfta det är rent idiotiskt. Vi ska vara vägledare för dem. Om vi inte vägleder barn i vad som är rätt och fel, speciellt när det gäller när de utforskar sina eller andras kroppar och vi inte lär dem vad som är rätt och fel och lämpligt, då är det jätteenkelt för pedofiler att enter the stage och påverka barnen. På RFSUs hemsida, om man går via startsidan, sex och relationer, för dig som undrar, så är det något som heter här sex genom livet. Här pratar de om att alla föds med en sexualitet, den uttrycker sig på olika sätt och så vidare. Leka doktor, här har vi det igen. Barn föds med en förmåga att uppleva sexuella känslor och njuta av sina kroppar. Små barn... Vänta lite här. Vi tar paus. Barn föds med en förmåga att njuta av sina kroppar, men det är på ett helt annat sätt än vi som vuxna menar när vi njuter av varandras eller våra egna kroppar. Sexuella lekar och sexuellt utforskande är en del av barns utveckling. Grejen är, det är inte sexuellt för barn. De bara utforskar. För dem är en snippa eller en snopp samma sak som ett öra eller en näsa. De har inga värderingar i vad som är vad. Här är en tidning som RFSU är länkad till på deras hemsida. Jag vet inte om det är deras tidning eller om det är det är i alla fall en tidskrift om sex och politik kopplad till RFSU då. Var går förskolans gräns? Här är en artikel från 2016. Här har vi små barn, snipp, snopp. När små barn onanerar på förskolan och frågar hur bebisar blir till möts de av olika gränsdragningar och olika svar. Personalen vill ha mer kunskap. Yes, här är en lång artikel om hur olika förskolor har bemött detta. Och hur olika pedagoger försöker begränsa eller inte begränsa detta. Här är ett citat. På vissa förskolor tycker man att barnen inte ska få pussa varandra på munnen. En del anser att gränsen går vid att stoppa in någonting i snippan. Att gränsen går vid att stoppa in någonting i snippan. Jag tycker väl att gränsen går lite innan det, va? Ett sätt att skapa en gemensam syn på hur barns sexualitet ska bemötas är att formulera en policy. På förskolan i skånska Stångby har personalen arbetat fram 3 punkter som alla ska följa. Bejaka barns rätt till att utforska sig själva och sin lust. Det är alltså förskolor. Lust. Benämna könsorganen med orden snopp och snippa och erbjuda barnen olika sätt att vara människa på. Vad fan betyder det? Samt arbeta aktivt utifrån ett normkritiskt perspektiv. Vi som föräldrar behöver veta vad allt det här betyder. Det här är ju ord. Att barn ska utforska sig själva och sin lust i förskolan. Det vill jag som förälder veta vad fan det betyder. Här är en sida som inte längre finns på RFSU. Men om man använder Wayback Machine kan man hitta sådant som är lagrat och catchat och man kan se, alltså ingenting går att få bort från internet. Här är någonting som skrevs i, vi kan se här, den brukade finnas här på Hem, sex och politik 8, det var den tidningen vi tittade i nyss. Deras arkiv nummer 2, 2005, låt barnen leka sex.
Anna, ännu en gång, det här namnet dyker upp hela tiden, där 2005 noterar detta. Det är alltså borttaget från arkivet nu, den här, men du kommer få den här länken som jag har som är arkiverad. Föräldrar frågar mig ofta vad som är normalt om det finns många historier att berätta. En utspelade sig i slutet av 60-talet och handlar om 2 7-åringar som tävlade i ishockeyspel. Efter varje match fick förloraren suga på vinnarens organ. Killen som oftast vann tyckte om att vinna, mest för att han inte gillade lukten av kiss på kompisens organ. Något annat problem än det fanns inte. Ingen av pojkarna hade kollat på porr, om nu någon undrade. En annan historia handlar om mamman som undrade varför barnen i grannskapet slängde av sig kläderna och sprang nakna så fort de kom hem till varandra. Nakenhet var inte på det minsta vis förbjudet i någon av hemmen, men varför ville de så gärna? Det är väl pirrigt och härligt, svarade jag. Enkelt sagt är det sex. Fast det är inte sex för barnen. De är bara nakna och leker. Så hennes slutord här var: så, gott folk. Var inte rädda för att lämna barnen obevakade. Ni ger dem en chans att vara glada åt sin kropp och sin njutning. Det är bra att känna sig själv för att kunna sätta gränser för andra. Bemöt sexuella lekar med samma entusiasm som ni bemöter andra lekar och sätt gränser vid taskigt maktutövande. Om vi bemödar oss att svara på barnens frågor och ha ett tillåtande förhållningssätt utelämnas inte de till samhällets syn på sexualitet. Det är mycket mer riskabelt. Jag får ont i huvudet av allting som den här kvinnan skriver. Det här var en bra kommentar. Är ni för i helvete inte friska? Det är dagisbarn ni snackar om. Dagisbarn ska inte ha sex. Knullkojor? Herregud, jag har inga ord. Vad är samhället på väg egentligen? Nej tack, jag vill inte att min 4-årige lillebror ska ha sex med andra i förskolan. Någon annan skriver: jag tycker det är absurt att barn på förskolan ska tillåtas gå undan tillsammans eller själva med syfte att leka sexuella lekar. Korrekt. Och ja, så den här är ju alltså borttagen. Väldigt enkelt att förstå varför. För att folk tyckte inte att det var en bra idé. En till borttagen artikel från den här tidningen. Här också nummer 2, 2005. Ska barnen få känna på mammas snippa? Den publicerades 2005, uppdaterades 2013. Och de går hela tiden tillbaka. Om du lägger märke till det här, när jag läser de här artiklarna och allting, de går alltid tillbaka till 70-talet. Så att på 70-talet var allting fritt och 70-talet var den sexuella revolutionen och allting. Som att det var en perfekt tidsålder då alla var nakna och alla gjorde som de ville. Och man hade separata kuddrum på dagis där barnen kunde få vara i fred och utforska varandra. Det var också på 70-talet som pedofila arbetsgruppen i Sverige hade sin primetime. Just saying. För inte så länge sedan förnekades barnens sexualitet totalt. Det var händerna på täcket och usch och fy och skam. Men i efterdyningarna av den sexuella frigörelsen på 60, på 70 och början av 80-talet ansågs även barn kunna ha en sexualitet som skulle få uttryckas. Mycket till pedofilernas glädje. Man ordnade separata kuddrum på dagis där barnen kunde få vara i fred och upptäcka varandra. Det kom till och med ut en bok som lärde föräldrar och dagispersonal hur man lär barn att onanera. Kom ihåg, det här är ännu en borttagen artikel. I mitten av 80-talet upptäcktes AIDS och synen på sexualitet förändrades. Riskerna och hoten kom i fokus snarare än lusten. Bland andra kvinnorörelsen uppmärksammade sexuella övergrepp på barn. Man blev mer försiktig och började betrakta barn som offer. Forskare idag är överens om att barn föds med sexuell förmåga att känna lust. Really? Ingbert Larsson är en av dem tydligen på Linköpings universitet. Hon skrivit en avhandling om barns sexualitet och att de kring 1,5 år börjar titta och känna på varandra. Va? På Vi tillsammans finns det nu en jättebra text. FN-regelverk som nyligen kom att barn ska kunna ge samtycke till sex. Och det här är något som kallas för 8 March Principles. I internationella juristkommissionens nya regelverk utgivet i mars 2023, alltså alldeles nyligen,
I samarbete med Förenta Nationerna föreslås att sexuella aktiviteter med minderåriga som gett samtycke inte längre ska ses som kriminellt. De nya juridiska principerna är avsedda att vägleda tillämpningen av internationell lag om mänskliga rättigheter och straffrätt. Enligt princip 16 i regelverket föreslås att sexuell aktivitet med minderåriga kan ske med samtycke även om så inte enligt lagen. Tillämpningen av strafflagstiftning bör reflektera den rättighet och möjlighet personer under 18 har att själv fatta beslut om att delta i sexuell aktivitet. Det bästa är att vi tillsammans, precis som jag, alltid använder sig av källor och skickar med där man till de officiella dokumenten. Det finns en till jättebra artikel där. Europeiska unionen representerad av den svenska delegationen ledd av Anna-Karin Eneström och andra västländer var på väg att lyckas att få till ett antagande av resolutionen som främjade Comprehensive sexualundervisning CSE och sexuellt självbestämmande för barn, något som de har försökt göra i över ett decennium utan framgång. I ett försök att säkerställa detta skickade USA och EU tidigare i veckan separata mejl till ordföranden från Moldavien och meddelade att de inte skulle acceptera ett slutdokument som inte innehöll en hänvisning till sexualundervisning. Men sedan hände någonting som ingen hade väntat sig. Då resolutionen skulle antas tog dussintals delegater till orda och uttryckte allvarlig oro och besvikelse över det sätt på vilket ordföranden valde att visa upp vissa delegationers prioriteringar och ståndpunkter i jämförelse med andras. En besviken delegat från Pakistan anklagade vältaligt västländer för att hålla utbildningspolitiken som gisslan tills alla länder underkastat sig deras sexuella agenda. Hon rekommenderade västländer att nöja sig med att genomföra den extrema sexualundervisningen inom sina egna gränser utan att påtvinga andra länder samma sak. Ingen var beredd på den uppvisning i solidaritet och diplomatisk skicklighet som länder från Asien, Afrika, Mellanöstern och Östeuropa visade upp. Efter timmar av uttalanden som visade att det inte fanns någon konsensus tvingades konferensens ordförande dra tillbaka på resolutionsförslaget. Traditional countries stop Biden administration's sexual agenda for children. Så mitt problem i allt det här är att det är så pass tyst om det i den mån att dessa böcker skrivs och pratas med pedagoger om. Dessa böcker skrivs och vi har ingen aning om ifall de finns på förskolor eller inte. Så vi måste själva kolla upp ifall skolor tar in RFSUs böcker och dessa skrifter från Anna Kostowitz eller har dessa möten med förskolor. För uppenbarligen går hon runt och håller föreläsningar på massa förskolor. Vi som föräldrar måste själva ta de här diskussionerna med förskolorna. Fråga vad de har för... Hej! Hej! Fråga vad de har för... om de har dessa RFSU-skrifter och böcker. Och ta reda på hur det ser ut på våra förskolor. För tydligen så åker den här Anna och RFSU-representanter runt och har föreläsningar för pedagogerna och pratar om de här sakerna. Är du informerad? Som tur är går min dotter på en privat förskola. Där förekommer inte några av de här konstiga sakerna. De tar inte bort ord som mamma och pappa. De tvingar inte alla säga hen. De har inte RFSU på besök. De har inte dessa... Hej! De har inte dessa påhitt. Men det är ingenting man blir informerad om utan man måste ta sig till den här informationen. Vi får inte hemskickade sådana här saker om dessa artiklar och böcker utan de bara finns där och helt plötsligt så bara slidar de in i förskolor. Ta ditt eget ansvar, ställ frågor. Jag har mejlat RFSU. Med det sagt, tack för idag. Gå och undersök länkarna. Läs själv. Kan du säga prenumerera? Ja.